Vad trevligt, Ulla-Marie. Igen, nu börjar vi Luvan 3, Ulla-Marie. Det är tredje året som vi sitter här och har lite julmysigt. Ja, och tänk vad ett år jag fått, när man säger. Ja, vi ska väl göra som vi har gjort de andra åren. Prata lite om vad som har hänt under året. Lite roliga saker och lite dramatiska saker som har påverkat vår verksamhet. Vad skulle du vilja sätta under rubriken dramatiskt? Det har varit en hel del dramatiska händelser i stan som har haft förtecken kring brottslighet, som har haft förtecken kring brand. Där man ändå kan säga att när väl vi möter de här situationerna så agerar våra organisationer väldigt väl. Vi har utmärkt samarbete med polisen. Det förebyggande arbetet, det är ju där vi behöver bli ännu bättre och där vi jobbar väldigt mycket. Men det krävs riktigt omfattande satsningar för att komma till rätta med mycket av det som pågår i stan. Du nämnde det, och jag tycker också att det är ett fantastiskt arbete som vår personal gör i de här frågorna, och att vi kommer att fortsätta det. Jag tänker på en annan sak som har varit dramatiskt och påverkat oss alla under året, och det är ju faktiskt lågkonjunkturen och dess efterdyningar. Som vi har sett att vi har fått en mycket kärvare ekonomi än vad vi har haft på flera år. Vi har fått titta på både hur vi använder de resurser vi har, vad vi kan göra bättre, leta efter slöseri. Och det har vi ju gjort inom ramen för växthuset. Och det skulle jag vilja säga har varit en fantastisk upplevelse att se den entusiasm och den faktiskt uppfinnar förmåga hos personalen. Men det har ju hänt en del roliga saker också. Vad tycker du att du vill minnas 2009 som i vår kommun? Jag tycker det finns många, många roliga saker att fästa upp på minneslappen för 2009. En sån sak är högskolan som nu börjar växa till sig. Ett utmärkt arbete från personalen på näringslivskontoret som börjar ge kraft in i högskolan. Vi kanske passerar 1000 studenter, är på väg mot de 4-5 000 som är lite av målbilden. Inte minst i samarbete med Mälardalens högskola som känns väldigt, väldigt, väldigt bra. Men det finns andra saker. Jag tänker faktiskt på det som jag var inne på lite grann innan, som också är en rolig sak. Vi gör ju varje år, du vet, personalenkäten. Och det är ju lite grann en rysare för dig och mig. Lite betyg. Ja, det är lite betyg. Det är lite betyg på ledarskap, medarbetarskap och allt det som vi gör inom organisationen. Och framförallt våra medarbetare gör. Och i år var det särskilt roligt, tycker jag, att titta på resultaten. De viktigaste områdena har vi sett klara förbättringar. Vi ligger väldigt högt på hur man ser på ledarskapet som medarbetare. Att man gärna rekommenderar Södertälje kommun som en attraktiv arbetsgivare. Och det är faktiskt 85% av vår personal som har uppgivit det. Och det är roligt, tycker jag. Bra betyg till alla våra chefer som jobbar hårt med detta. Mycket bra betyg. Och en absolut förutsättning för att vi ska lyckas klara många av de utmaningar som vi möter 2010. Det finns andra roliga saker. Vi jobbar hårt för att få hit hästnäringen. Som är en stor fråga som kommer att ha stor betydelse för staden om vi lyckas. 2010 kommer den frågan att avgöras. Vi har i bolagen blivit utsatta av Veckans Affärer till årets sociala entreprenör, vilket är hedersamt och lite kul. Och vi bildar ju en del nya bolag för att bryta mönstret att både tjäna pengar men också göra betydande sociala insatser. Och det där är vi ju väldigt stolta över, att telekoncernen har tagit sig in på den här toppligan med ett sånt, det är inte vilken topplista som helst, utan det handlar om ett socialt ansvarstagande, och det är vi väldigt stolta över. När vi ändå är inne på det området så kan man väl säga att en annan utmaning som är kopplad lite grann till det här, det är ju faktiskt hur vi lyckas få människor i arbete. Och
till det positiva för det så kan man väl säga att här ser vi nästan inga gränser när det gäller innovation. Både i form av kommunala privata och kommunala bemanningsbolag, insatser, samarbete och ett engagemang från personal inom hela vår sektor som tar emot praktikanter och vänder ut och in för att vi ska lyckas i den här. För det är en av de centrala frågorna, hur vi kommer att lyckas med att hitta arbete till alla människor. Mm. Och den kanske absolut största utmaningen är att lyckas och få bukt med ungdomsarbetslösheten. Ja. Som ju nu visar siffror upp mot 25% i Sverige. Ja. Och som är extra bekymmersamt beroende på lågkonjunkturen. Mm. Där tror jag, om vi tittar på den kommunala organisationen, vi tittar på våra bolag, att det är den utmaningen som vi ska koncentrera mycket av våra krafter kring under nästa år. Och jag är ganska förhoppningsfull. Beroende på att vi har en personal som är på gång, som känner det här som en stor utmaning. Och det blir spännande att möta 2010. Det tycker jag också. Och när du nämnde det här med personalen, så allt det här som vi har pratat om skulle ju faktiskt inte vara möjligt utan alla de insatser som görs. Utan det engagemang och utan den enorma viljan att åstadkomma någonting bra för kommunen, för medborgarna, så hade inte vi haft så mycket att jobba med, du och jag. Nej. Och det passar väl bra nu då att vi, alltså luvan 3 innebär att man måste ha en luva på sig. Ja, så vi sätter väl på oss, vi börjar med att sätta på oss luvorna. Ja, vi gör det. Först kammar vi mittbena. Vi kammar mittbena, men jag är så glad i år att det inte är någon teknik med den här gången. För ni såg ju hur det gick för Kjell i fjol. Så, han skulle knäppa luvan på. Och jag har en liten sak med. Nu såg vi ju bara, du heter ju Ulla Marie. Ja. Och vi har ju sett mitt finger ett antal gånger. Nu såg vi det bara någon gång. Jag vet ju att du jobbar lite med det här. Jag glömmer bort fingret. Jag har två saker. Dels för att du ska komma ihåg det här med fingret. Ja. Så har jag köpt lite finger Marie. Oh. Det tyckte jag skulle passa bra. Du får visa det. Det var helt, vilken present. Men ja, vad rör jag mig? När du har ätit upp dem och ändå har glömt bort det lite. Ja. Då kan du öppna den här lilla presenten. Tänk att jag skulle få present. Nej! Och har du dem på dig, Marie? Ja. Ändå visa fingret. Så ser det ut som du pekar med hela handen. Ja. Och det kan ju faktiskt behövas ibland när man har sånt här delat ledarskap som ni vet. Absolut. Så här. Men nu var det ju så att det är ju inte bara du som har gått och tänkt på presenter. Inte. Nej. Nej, men vad roligt. Och jag kände efter i fjol med det här med lamporna och allt det där, så tänkte jag, nej men i år så ska jag se till att Kjell får en riktigt fin julslips. Så han inte behöver hålla på med det här med lipor och annat. Och nu såg jag idag att du hade ingen slips heller. Nej. Och nej, men vad snäll. För att du ska tänka på julen och på allt vad det innebär med våra gemensamma övningar framöver. Så vill jag göra precis vad jag behöver. Ja, det var tack så mycket. Ja. Och tack för året. Ja, tack. Och till alla er där ute, stort, stort tack. Och en riktigt god jul. Ja.